Ännu ett nytt tillägg i nya spellistan. Det är ju kreativiteten flödar. Och den här gången ska jag gå igenom hur man löder enkelt och billigt i aluminium. Och det blir riktigt starkt. Och för dig som är ny och vill se allihopa så finns funktionen i spellistan. Och jag länkar spellistan i högra hörnet. Så där då. Ska jag gå igenom lite hur jag gjorde mitt vinterkök. Den kommer på kanalen då. Om en vecka kommer den. Nästa söndag klockan 6. Och då vill jag först visa er en liten förvideo. Hur jag har gått tillväga då. För jag löd i aluminium. Nästan svetsar då. Det blir, fogen blir starkare än själva aluminium. Biten själv då. Det gör jag med zink. Jag köper en billig zinkanod från Biltema för 50-lappen kanske. Så kapar jag upp den i mindre remser. Nu har jag bara små bitar kvar då att visa med. Men det har gått tillväga så att jag tar den här avskurna biten då. Och värmer upp den. 400 grader kraftigt för att det ska smälta, så det behöver inte vara så varmt. Eftersom det egentligen räcker med 400 grader då, så kan man ju ta vad som helst i gasolbrännarväg där. Det finns ju billiga på Biltema. Jag kan ta fram en här på sidan. Här har jag en som drivs med vanliga... Nu kan jag inte öppna den för det är punkteringstub. Men den drivs ju med vanliga såna här små gastuber som har till campingkök. Den här är ingen egen tändare, men det är jäkla drag i den här med. Vi smälter mitt med den då. Och att jag smälter ner bitarna, det är för att få de här tunna zinkmaterialbitarna. När det smälter och landar in här så plattas det ut. Jag kan ju klippa remsor av de här bara. Tunna remsor. Vilka jag kan ha när jag löder sen. Jag tycker det är lättare då. I början så ska jag faktiskt stena allting med rondell och det var ett himla slit. Nu värmer jag bara och låter det smälta ner i den här koppen. Så nu har jag ju lite material här. Så det här är verkligen något... alla kan göra. Och kostnad. Jag zinken 50 spänn. Och den räcker otroligt länge. Sen kan du köpa en sån här på Biltema för ett par hundra eller något. Nu kör jag med den här för jag har den i jobbet då. Kommer kanske upp mer värme. Jag vet inte. Jag märker faktiskt inte sån stor skillnad. Jag skulle lika gärna kunna köra med den där. Så det är väldigt billigt. Och... enkelt med lite träning och du kan få en riktigt bra fog. Och så brukar jag köra i kakformar, speciellt om jag bygger kök. Du får ju många former och du... ja. Här skulle man kunna stoppa en brännare då. Och så tål i den så har du ett vindskydd, det blir väldigt enkelt då. Och så löser man upp det. Väldigt starkt och billigt. Det blir lätt också. Än hålla på massa popnitar och borra och extra material och grejer. Plåt köper jag också på Biltema. Här är 1 mm. 1,5 mm aluminiumplåt då. Kostar inte så mycket. Kan länka. Lägga in sökväg till det där med. Så har ni inte provat löda aluminium. Om vi ser att ni inte har svetsat eller någonting förut så testa det här. Liten kostnad, lite träning så kommer du kunna göra det. Första gången jag gjorde det, det var när jag byggde mitt vinterkök. Då. Jag lärde mig under tiden som jag byggde det. Då. Så för att visa hur stark fogen blir då. Så ska vi löda en liten fog här nu på skoj. Nu kör jag 0,5 mm här då. Aluminium. Så.
ha såna här enkla press. Svetsstängen där med. För att hålla åker in. Ska testa lite. Är det väldigt tunn plåt, då brukar jag se till att det jag lägger på hjälper till att leda bort värmen som blir. Som i det här fallet är det ju väldigt tunn. Skulle kunna göra så här då, bara för att det inte ska bli för hett här. Men nu ska vi testa. Och löda ihop en fog här då. Vi kan köra med Biltemas. Bara för att visa att den funkar precis lika bra. Och en grej till du måste ha när du gör det här. Löder eller svetsar eller vad man nu ska kalla det då. Löder är väl hårdlöda då. Den här har jag gjort då. Det är ju bara rostfri plåt. Och så en bit slang. Så att det blir... Ja, handtaget inte blir varmt då. Och du ska ha något rostfritt som du kan skrapa med. För när du löder, värmer upp materialet och zinket, så kommer det inte, det kommer bli väldigt, väldigt svagt. I lödningen så skrapar man bort oxiden på aluminiumet som finns där hela tiden. Det går inte att slippa bort den. Så fort den kommer i kontakt med syre så är det oxider. Så i lödningen skrapar man. Då kommer det här väta ihop. Det blir riktigt starkt. Ja, men nu ska vi testa en lödning då. Och då tar jag den här billigare. När jag köpt på någon marknad eller och den drivs ju med vanliga gastuber man har till friluftskök. Man kikar här nu. När jag sliter av den här fick jag ta i bra mycket. Och det var ju kraften som krävdes för att slita sönder plåten. Den har alltså inte släppt i lödningen. Det är i plåten. Väldigt, väldigt starkt. Ska vi testa här och bunta ihop två kockformar. Så brukar jag börja med att ta en bit smärgelduk. Slipa av, rugga bort upp ytan och få bort skit och grejer. Innan jag löder då. Vi lägger en liten sträng här. Får stabilisera upp grejerna så att man kan skrapa med den här utan att det rör sig för mycket. Och det går åt väldigt lite zink då. För att löda ihop en sån här skarv då. Nu lödde jag därifrån dit. Jag hade på, ja, mindre än det här i alla fall. Det är absolut lättast att löda uppifrån då. Tyngdkraften gör ju sitt. När man kommer ner här då börjar det ju rinna.
Så då är det ju bättre att vrida den och fortsätta löda. Och avleda med olika grejer. Om det är klenkonstruktion som riskerar att slå sig då, att den böjer sig. Då kan det ju vara bra att ha någon metall. Ska vi göra till test här, bara för att se hur stark fogen blir då. Jag kommer löda ihop dem däckdamm igen, precis som det var då. Såg ju på den här testbiten nu då. Jag försökte dra i så här plåten. Där går fogen. Brottytan har varit ute i plåten. Så fogen var starkare än plåten då. Jag tycker verkligen att ni ska testa det här, ni som inte har gjort det. För det är riktigt roligt. Och du kan göra väldigt mycket. Det går till och med att gjuta detaljer i zink. Och gjuta fast det i aluminium då. Som någon knopp eller kopplingsantag på moppen som har gått sönder eller vad som helst då. Så det är kraftfullt och nästan gratis då. Så kika gärna nästa söndag 6:00. Då kommer jag bygga mitt vinterkök då. Jag kan ju visa lite hur det ser ut då. Tyckte ni det här var intressant så gilla och prenumerera gärna. Det betyder jättemycket för mig och min kanal. Se jag sen!